liksom lite med där och hon är lite med och du hänger inte. Just det. Ja. Du ska inte kasta bort stödet heller. Utan du ska rida med elasticitet. Ja, men hallå, nu drar man helt annorlunda här. Okej. Ja. Suveränt, bra, mycket bra, mycket bra, mycket bra. Bra. Tänk på att munnen kan komma till höger bord. Någon liten genomvridning där bara. Ja, bra ridet, bra ridet, bra ridet. Suveränt. Mycket bra, mycket bra. Bra. Yes, bra. Fint. Med mig. Munnen till höger, munnen. Ja, rätt, bra. För att alltså det är så här rent tekniskt och benflyttning. 1, 2, 3, 4, 5. Mycket bra, suveränt. Mycket bra, jättebra. Jättebra va? Och hon är inte så att hon liksom måste ta all vikt i sin mun fast att hon är död. Utan hon jobbar på riktigt bra.